Hej! Då ska vi gå igenom addition och subtraktion av bråk när nämnarna är olika. Och mitt första exempel här är ett halvt, en halv plus en tredjedel. Om nu adderar de här med varandra så är det svårt att säga att hur stor andel av hela cirkeln är det här. Och för att kunna räkna ut det så måste vi ha för bråken att bli lika. Det vill säga det gäller att komma underfund med vad är den minsta gemensamma nämnaren. Det här brukar jag få korta med minsta gemensamma nämnaren, MGN. Vad är den minsta gemensamma nämnaren? Är det svårt att hitta den minsta gemensamma nämnaren så kan man alltid förlänga med den andras nämnare. Det vill säga förlänga det här med 2 och den där med 3. Det vill säga förlänga dem i kors. Då får man alltid rätt. Och i det här fallet är det det minsta. Det vill säga att få de här till sjättedelar. Så alltså förlänger den första med 3 och förlänger den andra med 2. Så förlänger den med 3, det vill säga vi får den till sjättedelar. Här är mina sjättedelar. Den här halvan är samma sak som 3 stycken sjättedelar. Och en tredjedel är samma sak som 2 stycken sjättedelar. Det vill säga 3 sjättedelar plus 2 sjättedelar. Och det här blir 1, 2, 3, 4, 5. Det vill säga 3 plus 2, alltså 5 sjättedelar. Och det där går inte att skriva kortare. Det går inte att förenkla något. Det andra exemplet är en subtraktion. Du kan skriva där. Sådär 5 sjättedelar med några mellansteg däremellan. Det andra exemplet är en subtraktion som vi har olika nämnare. Minsta gemensamma nämnaren här, det vill säga vilket är det första tal som finns både i femmans tabell och i treans tabell. Och det är 15, det vill säga jag ska förlänga det första med 3 och den andra med 5. Helt alla händer det ingenting med, det är bara de här jag ändrar. Så det är fortfarande 3 stycken hela och 3 femtondelar. Det är fortfarande 2 stycken hela och 10 femtondelar. Nu kan jag inte räkna 3 minus 10, utan jag behöver låna härifrån. Precis som i visa om liknämning och bråk så lånar jag ju av den där ena hela. Så jag lånar en hel härifrån och jag ändrar den en hel till 15 delar så är det ju 15 stycken 15 delar. Så kvar har jag ju bara 2 stycken hela och lägger till hit 15 15 delar. Då blir det ju 18 15 delar. Och så minus 2 och 10 15 delar. 2 minus 2, det är 0. Och 18 minus 10, det är 8. Så 8 femtondelar. Och det här går inte att förkorta. De har inga gemensamma faktorer. Så det är svaret. Lycka till med att räkna addition och subtraktion med olik nämning av bråk. Kom ihåg att göra nämnarna lika först.